Här kommer en röst ifrån Röste som tillhör Gösta Snoddas Nordgren. Välkommen, Snoddas. Det vill säga centerhalven i Bollnäs bandylag som blev svenska mästare i fjol. Just det, ja. Ja, och du var det stolt för. Ja. Den dagen när ni fick åka till SM-finalen på stadion, då det är 27 000 människor och en sån där riktig folkfest där. Det var väl en riktig dag för dig, Snoddas? Ja, det måste man ju säga att det var. Ja, spännande. Kul. Ja. Trevligt, det bästa som någonsin har hänt det kanske. Ja, det var det ju förstås. Men det var ju en nackdel och det var ju att du måste ha fin kostym på sig. Och det var man inte van vid alldeles. Hur då menar du? Ja, man behöver ju inte ha det hemma precis, jämt inte. Men när man ska till Stockholm så måste man ju faktiskt ha det. Alltså, du menar en kavaj och byxor i samma tyg ungefär och ser snygg och prydlig ut? Just det, ja. Tycker du inte om det? Ja, det brukar du inte ha det annars? Det är lite ovant förstås. Men man måste ju ha lika som de andra pojkarna. Ja. Brukar du aldrig ha det annars? Nej, det är högst sällan. Ja, hänt någon gång? Ja, det har ju. Men det betyder att du tycker inte om att sitta inne i stugor och prata och gå på kalas och så vidare. Nej. Vad sysslar du med annars då när du inte spelar bandy? Ja, då håller jag på och fiskar. I Ljusnan. Ja. Men det kan man inte leva på. Jo då, det kan man om man inte har fallit för stora utsvävningar. Alltså, är du fiskare där året runt? Ja, nej, inte alldeles året runt utan jag har säsongsarbete och då så får man god tid till fiske bredvid. Ja, du menar det att ströva i skogen och dra upp en öring då och då? Och det är lax och så vidare. Det är livet det? Ja. I ett par byxor och en smutsig skjorta och... Ja, man behöver inte ha någon skjorta heller. Brukar du vara så sparsam? Ja. Det var synd vi inte hade kläm på dig när vi hade den här sparsamhetstävlingen för ett par veckor sedan mellan ett par karar. Hörde du talas om den? Ja, jag hörde det. Den har nog säkert vunnit. Ja, de klarar sig på någonting på 25 kronor om jag minns rätt nu i en hast. I en vecka. Det har man ju kunnat dela på fyra. Det måste jag höra. Vad menar du med det? Hur skulle du kunna leva då på, menar du på 5 kronor? Ja, det blir 5 det förstås. Fem, ja. Hur skulle du klara på 5 kronor? Ja, jag finge fiska förstås och så bröd, det är ju rätt så billigt. Ja. Och så har vi ju sötvatten. Dricka. Ja. Så jag tror det skulle gå på 5 kronor. Och det kan du stå för också, för du röker inte. Nej. Och har inte några andra krav på livet i den vägen. Nej. Då ingen inte alls. Fisk och potatis och bröd och vatten, det är precis vad du behöver. Ja. Det skulle räcka. Det är härligt när du strövar omkring i skogen då. Ja. Vad gör du då? Ja, skjuter du kråkor? Är jag skotträdd? Är det det? Ja. Aha. Kanske en lyriker då? Mm. Skogsfolk brukar ju ofta bli det. Vad är det? Ja, att du skriver du vers kanske eller? Nej. Nej, det gör jag inte. Spelar du fiol? Nej då. Men sjunga kan jag ju. Ja, vet du, det. Kan du det säkert? Ja, jag tror det i alla fall. Ja, vi är ett sjungande folk och det är roligt det. Ja. Du menar att jag ska våga be dig sjunga en bit också? Ja, om det törs alltså. Inför ett sånt hot så måste vi ju ta risken. Men sen, ja. Jo, det får vi. Vad ska det bli för någonting då? Ja, jag måste ju leta på någon mäsk som tillhör skogen eller ja, har du något naturen och så. Vad heter den då? Vad heter den då? Flottarkärlek kanske. Jaha, och det får du spela då, sjunga då utan någon som helst ackompanjemang, ja, va? Jag får tänka att jag har forsen till kompsa. Ja, det får du göra. Ja. Vet du den börjar? Vad är det för tonart då? Vet du det då? F. F? F? Det kan du få ett ackord med så du kan få börja. Ja, varsågod då. Jag var ung en gång för länge sedan, en flottare med färg. Alla jäntor var som vax ut i min famn. I alla torp, i alla byar hade jag en liten vän. Ifrån Norderås till skiljet ner vid berg.
Jag ska drömma, jag ska älska, jag ska sjunga om jag vill, medan månen över moarna går vall. Tack. Lycka till imorgon då. Ja, tack. Ja, det är man. Snoddas.